Jag kan verkligen rekommendera andra att ta ett sommarvikariat inom vården. Det är utan tvekan ett av mina bästa beslut jag har tagit i livet. Och jag känner att jag har fått mer förståelse för andra, jag har blivit mer ansvarstagande och jag har vuxit som person under min tid som vikarie. Jag kan absolut rekommendera andra att söka arbete inom socialpsykiatrin. Det är otroligt fint att få hjälpa andra människor, det är fint att få finnas till hands. Men det är också mig själv otroligt mycket. Jag lär mig väldigt mycket om mig själv. Jag både styrkor och svagheter hos mig själv kommer fram. Så att vill man utvecklas som person så absolut ska man söka sig hit. Jag tycker att du ska söka om du känner att du vill hjälpa andra människor och är öppen och villig för att lära dig massor av saker. Det är otroligt roligt att träffa de här människorna som vi hjälper. De har jättemycket att berätta, så du får lära dig massor av nytt. Du får arbeta med fantastiska arbetskollegor som arbetar mot samma sak. Att göra det bästa som finns för de som bor här och de som vi hjälper tillsammans. Tacka. Verkligen prova på. Det här är kanon. Jag ångrar inte en dag att jag sökte och jag hoppas att du som jag kommer tycka så.